Ja, vi har anlänt till Mantorp Park, dag 1. Vi har precis gjort besiktningen och varit och tvättat av bilen inför en vecka på Street Week. Det de kollar på besiktningen är ju så att allting är snyggt och prydligt, inga läckage, säkerhetssaker, balja ska man ha under en hasplåt. Det har vi svetsat dit. Man ser den här om man filmar ner den. Det är ett uppsamlingskärl kan man säga. Lite sånt, den ska rymma lika mycket som bilens motor och växellåda tillsammans. Street Week är ju ett drag and drive-evenemang. Man kör på 5 banor och sen ska du transportera dig mellan banorna med dina egna verktyg. Så vi har ju byggt dragkrok på bilen, så vi har ett eget släp med våra egna verktyg. Min bil, ni som är nya på kanalen, en Toyota Supra med 2JZ, helsmid, 8 HP, reggad för gata. Just nu är det 850 på naven i den och det är väl det vi kommer köra med nu på evenemanget. Och så får vi väl se hur det går. Det är första gången jag kör rakt fram överlag också, så det är ju mer typ lärningsår får man se det som. Man ska vara glad om man tar sig runt. Jag kommer inte vara snabbast, långt ifrån. Men jag ser det som en utmaning för mig själv och för bilen att använda den och faktiskt köra lite. Jag kommer med en mekaniker som heter Mikael. Ni kommer få se mer av han under veckan. Och vi kommer försöka köra dagliga vloggar. Vi kör en på Mantorp, Dala-Järna, bla bla bla, Sundsvall och så vidare. Imorgon börjar det. Idag är det lördag, då är det besiktning och folk kommer hit och ställer upp sina bilar och preppa inför morgondagen så alla är ready to race. Det är 200 platser. Jag vet inte hur många det är. Det får man veta lite senare idag när alla är incheckade. Eller imorgon på förmötet. Ja. Det är ju Erps gamla. Nico Sundin körde den förra året. Någon ny ägare på den nu. Den gick väl... Jag vet inte om han kom ner på 4 sekunder eller om han låg på 5. Jag har lite dålig koll, men den går snabbt. Det är många bilar här som går snabbt. Jag vet inte vad jag kommer köra. Kanske 8 eller någonting. Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning alltså. Jag har aldrig kört rakt fram, så jag vet inte. Det är jag och Micke som kommer köra min bil. Sen har vi Erik och hans polare. Han kör en E92 med 2JZ, 8 HP i den med. Det är han som mappar våra bilar. Så det är rätt skönt att han kommer kunna hjälpa mig att mappa min bil om det är någonting och hålla koll i styrsystemet. Marre får inte göra någonting. Du får montera kamera för du har sökt mediepass typ. Det är det du får göra. Men Micke har ju själv haft en Supra så han har ganska bra koll på det och han är jävligt duktig på att skruva. Så det kommer gå galant under veckan. Det är nog det minsta jag är rolig över. Och jag ser att det börjar komma in lite folk nu, eller mer bilar. Det fylls på ganska bra. Och idag är det bra väder, det är skönt. Jag ser Jim Olofsson har kommit hit, han står bredvid. Han har ju byggt en kadett med Saab Spice. Så de ska med försöka ta sig runt. De kör ju stickshift manuellt. Så det ska bli kul att se. Oj. Här har vi Micke, min mekaniker. Vad tror du är det första som kommer gå sönder på bilen? Något med drivningen tror jag. Men vi har med oss extra diff och drivaxlar och hubbar. Så vi får se. Vi har ju ingen erfarenhet alls av vad som kommer gå. Men jag tror med det är någonting med drivlinan som kommer. Eller typ utgående på lådan eller sånt där. Då är det tråkigt. Då blir det jobbigt. För då har vi inte med oss någonting extra. Men vi kör så det ryker. Det här är vår packning som ni ser. Erik kör Pro Touring och den får han inte åka slicks i. Det är väl typ det. Han åker R-däck istället. Jag vill gå ner lite och åka 15 tums då för lite mer bett. Sen om det är en fördel eller en nackdel, det hade säkert gått att få det där att betta med. Men jag tycker det ser lite roligare ut också. Och kul att testa. Så idag lummar vi väl omkring. Ska vi gå och kika lite vad det är för bilar som är här. Mycket snabba bilar. Man känner sig väldigt liten i gamet, men det är kul. Ja, årets rookie, det är jag och Erik och sen, ja, det är nog många som är rookies i år, men man måste ju testa någon gång. Alla är nybörjare någon gång. Så vi tar ett kik och kollar lite bilar och så får vi se när vi rullar ut imorgon. Är du nervös? Idag är ganska lugn, men imorgon kommer jag vara nervös. Så in i helvete.
Jag tycker det ser så jävla Imorgon! God morgon. Pigg och glad. Jajamän. Matte, pigg och glad. Nej, jag är bara nervös. Helvete. Pigg och glad Albin. Måste man på skridskor? Och Erik. Pigg och glad. Ja, fy fan. Håll den här. Åh. Förra mötet. Vilken är positiv och glada vi som ska fram. Nej. Den kan vara bra att ta bort. Men det är ju nice att kunna montera den tillbaka när ni ska iväg sen. Ja, det ska jag. Man Baslådan. har lite ljud. Det var snabba puckar nu på morgonen måste jag säga. Ja, vädret är ju lite sådär. Det hänger i luften. Men jag har gått förmöte och beginnermötet så jag tror att jag vet. Det är typ jag och 2 bilar till som kör utan bur. Ja, där står en med. Och vi får ju bara köra 165 km/h. Jag vet inte alls. Jag har ingen aning hur det kommer gå. Det kommer bli jätteroligt. Ja. Vi testar. Ja. Har ni värmt upp bilen nu då eller vad har ni gjort? Ja, vi har haft igång den lite. Men det är ganska lång kö. Så Micke har gått ner och ställt sig i kön nu. Man kan köa utan bil så han står i kön. Sen när han kommer hit så kan jag köra ut. Ja, är det sträcker sig hela vägen ut till Parisen eller? Ja, det är det nog. Ja. Alla vill köra nu eftersom att vi vet inte hur vädret blir. Hur gör ni när ni värmer upp då? Just nu har vi bara stått och varmkört den lite. Sen ska vi... Ja, det är det vi har gjort. Jag vet inte om Erik körde transbrake. Jag har ingen aning. Men jag tror att den kommer komma upp i ganska bra temp ändå när man startar den i vettig tid liksom. Så vi får väl se. Out there a shoe up? Yeah. Oh, made the front end of the car. Nice, yeah. It looks pretty from here. Clear coated. Yeah. And it's crossed the finish line at 491, 233, and he was really like driving.
Ja, första repan ut. Vi körde för snabbt. Det var inte bra. Räknas det inte? Då räknas det inte. Jag kör 165 km/h. Jag körde 172 på 7.09. Så jag måste ut igen och sätta en slöare tid. Lite mer luft i däcken ska vi ha med. Ja. Annars gick det bra tycker jag. Ja. Jävla bett där ute. Så in i helvete. Men det är kul. Lite väl kanske för att köra 165-klassen, men... Ja. Men vi ska labba vidare och se, så får vi väl safea en runda. Och bara få en tid, typ. Tänker jag. Vad var det han hade läckt? Ha en slangen här. Nej, den stora. Ja. Det har vi ingenting att dra med. David Freiberger. Han som inte gillar billjud eller? Prioriteringar. Ja. Oj, oj, oj. Vi safeade. Vi körde på låga mappen som jag sa. Sen när jag kom upp i 135 så bara slog jag av för att jag kände att det är ingen idé att fortsätta. Jag vill ha en tid. Och vi körde 8.50. Det är inte skitbra, men vi har en tid i alla fall. Och, Vi har en tid och det börjar regna. ja. Checkpoint nummer 1 för dagen. Arnab, då har vi kört. 12 mil på Mantorp ungefär. Och nu ska vi vidare till checkpoint nummer 2 som är... Ska vi se vad den heter. Marias Sunnasjö AB. Det är 2 timmar härifrån. Och där kan man... Ja, bra mat och godfick den här har de skrivit. Vi får checkpoints varje dag. Idag fick vi klockan 2 och då så går de ut med checkpoints och dit måste du åka. Och gör du inte det så får du 60 sekunder påslag, va? Så alla förare åker ju hit och tar de checkpointsen. Och det man ska göra då är att du ska fota din bil med den skylten som står där. Där står det checkpoint.
Så det är det vi har gjort nu. Vi har varit inne och kikat lite. Så nu tänker vi att vi ska rulla vidare upp till nästa checkpoint. Klockan är 5. Vi har 2 timmar dit. Sen är det säkert 1 timme till. Men körningen imorgon är inte förrän klockan 11 på förmiddagen. Så vi har ganska gott om tid. Men det är bättre att vara ute i god tid. Så om det händer någonting så vill vi ha tid. Så vi inte står mitt i natten. Så vi rullar väl. Det hade ju varit 2 veckor eller var det 1 vecka ner på föda. Att vi kan åka runt här nu. Va? Om vi ska äta, kommer folk förbi dig? Ja, eller här. Eller nu. Ja, men här lyser solen va? Det är gött. Det är jäkligt. Jävlar vad folk det var här alltså. Det var nice men det var snabba puckar in, ut. Ja, verkligen. Jag tar in en fika, det finns något kaffe med. Ska vi gå in och kolla? Ja, vi måste nog göra det. Det är väldigt enkelt på den här. Mycket fina bilar som är här, även alltså besökare eller som kommer hit för att kolla på checkpointen. Riktigt riktigt fräsch i mars. Nice. Märks som att de har haft checkpoint här både 2022, 2024 och sen nu 2026. Så de har nog här vartannat och varje gång det är uppåt så tror jag att de har. Dag 1 avklarat. Vi är på Dala-Järna efter 33 mil transport. Det har gått ganska smärtfritt. Vi hade lite problem. Vi körde till Motala först för vi skulle tanka där. Och då strulade mitt e-gasspjäll. Så den slår i limp mode så jag kan bara typ varva 2000. Så vi starta om bilen 3 gånger. För det är någon störning som kommer ibland. Och sen så har det gått hela vägen till typ 10 minuter härifrån och så börjar det strula igen. Så det vi har gjort nu, eller Erik har gjort, det är att han har ställt upp så att den får diffa. Innan hade han det på typ 20% att det får diffa. Så nu har han ställt upp till 40%.
Det är inte jättebra att ha det så, men jag blir vansinnig när det inte funkar när jag kör. Så vi ska testa imorgon och se. Men annars har det gått väldigt bra idag. Förvånad själv. Första repan jag drog. Första gången jag kör på strippen. 7.02. 173 blås. Jag blev chockad själv. Jag trodde att jag skulle lägga mig på typ en 8, alltså första. Så det var kul. Då vet man att bilen är potent. Dock får vi bara köra 165, så vi gick ner i laddtryck. Körde på minsta mappen som är 1 bar. Då körde jag 8,5. Släppte av 138 för att bara få en tid. Och 2 bilar efter att jag körde så kom regnet. Så det var jävla tur att jag safeade där och bara tog en tid. Inte skitbra tid, men vi fick ändå en tid. Och det är ju alltid någonting. Det är huvudsaken. Ja, det är huvudsaken. Och vi har kommit hit och det är med huvudsaken. Så nu ska vi tanka lite. Och sen så är det väl dags att gå till husvagnen och chilla lite. Det är ingen idé att lägga på slicksen idag. Imorgon är det racestart vid klockan 11, så det är förmöte 10:15. Så det är ganska lugnt imorgon. Ja, läget är under kontroll. Skitkul och en jävla upplevelse. Så vi kämpar på. Så ses vi på Dalajärna imorgon. Kallt. Ja, det märks att vi är långt upp. Helvete vad kallt det är. Långt upp och så är vi inte sett. Nej, vi... Du ska inte tänka på att den är där.